Alltså att jag skulle bli just apotekare var väl inte självklart för mig. Jag funderade på civilingenjör och även på läkarprogrammet. Och jag ser det väl idag som jag har gått lite av en medelväg. Jag gick naturvetenskapligt program på gymnasiet. Dels så tyckte jag om kemi, men även biologi. Jag tycker om att läsa ren läkemedelslära. Till exempel hur läkemedel fungerar, deras verkningsmekanism. Och vad som händer med läkemedel i kroppen och hur kroppen påverkas av läkemedel. Jag gillar variationen på undervisningen som vi har. Dels att teori från föreläsningar och kurslitteratur varvas med praktiska moment på laborationer. Och även att man får tänka själv då och tänka vidare i till exempel seminarium. Hej på er! Jag heter Anja Sandström och jobbar som forskare och lärare här på Apotekarprogrammet. Har ni frågor kring utbildningen är ni varmt välkomna att kontakta oss.